What types of pronouns exist in Swedish grammar? Reflexiva pronomen we use when an action directed to ourselves. Ja, nej. First read and then write the answer. So, hej, hello, привіт! Du är på Måsmark-kanalen. Här jag brukar inspirera och motivera dig för att fortsätta kämpa dig svenska. Men du kanske har sett olika videor på min kanal, men den här avsnitt kommer bli om grammatik, men inte bara grammatik utan också praktik, så vi kommer att göra olika läxor ordnande åt speciella ämne av svensk grammatik. And of course, before we start, och såklart innan vi börjar, du hittar knappen prenumerera för att vi träffas i andra videor på den här kanalen. So today's topic, as I already said, is going to be a topic of pronouns. And before we start doing anything, we need to remind ourselves what kind or what types of pronouns are or exist in Swedish grammar. Of course, we will not cover all pronouns because there are a bunch of them, but we will go through main that will help you to communicate and build your future speeches in Swedish language. So, pronouns in Swedish can be personliga, so personal, reflexiva, possessiva, reflexiva, possessiva, och we have some other that we will not go so much into, but we will do some practice. So they are called indefinita, but they are of two types: the ones that go together with the noun and the ones that is used separately. So it's a independent word that can't be used with the other noun. So in Swedish they are called indefinita förenade and indefinita självständiga, so they stand själv, they stand by themselves, on their own. And of course the first pronoun, actually first two pronouns that all language learners must know, they are called personliga and objekts, because they are the pronouns that are self-standing, so they can be used alone. They are not used with any other nouns together with them. So let's just repeat which are these pronouns. So we have jag, mig, du, dig, han, honom, hon, henne, den, det, de, man, en, vi, oss, ni, er, dom. And pay attention that both personlig and objekt pronomen they and them in Swedish we spell different, but we say them we spell different but say the same way. And the biggest thing that most of people who learn Swedish, they write like this, and it's a mistake. So this word doesn't exist. If you find when natives are using them, well, they are not very correct. So don't follow their mistakes. Learn to say
correct way or to spell right correct way. So dom. And let's just go through some examples. Han älskar henne och hon älskar honom. Adam och Eva bor i Lund. De har en fin lägenhet. Ibland besöker jag dem. Lisa har en katt. Den har fått 2 kattungar. De ska heta Misse och Myrre. Ulla fick ett brev i morse, men hon har inte läst den. Lars har 2 läxor till imorgon. Han ska läsa dem ikväll. Now we come to the practice part, and you press a pause, take your time and do the exercise, and then follow along with me. Let's read the example. Mormor är så ensam. Jag ska ringa till henne ikväll. Vad är tidningen? Den ligger i sovrummet. Vet du när Åsa och Pia kommer hem? Ja, de kommer klockan 2. Jag undrar vad katten är. Jag såg den. But I think that if this is my cat, I can say henne or honom because they are my cats. Of course, if we are talking in general, we can use den, like it, instead. So just so you know. Har du träffat Lasse? Nej, jag ska träffa honom ikväll. Kan du hjälpa mig att flytta det här fåtöljen? Jag har så ont i ryggen. Ja, visst. Var bor Sara? Hon bor i centrum. Vi ska ha fest på lördag. Ni är välkomna hem till oss klockan 7. Tack, det ska bli trevligt. Det är alltid så mysigt hemma hos er. Vill du hjälpa mig att ta ett tag med det här fönstret? Ja, visst, det är det för fel på det. Because fönstret. Man kan inte stänga det. Ska du se programmet om Kina ikväll? Ja, om det, because programmet inte slutar för sen. Vad ska man göra om någon hotar? Vad ska man göra om någon hotar en med pistol? Man ska ta det lugnt. Du Eva, jag kan tyvärr inte hjälpa dig just nu. Så synd. Tommy, har du köpt hem öl och vatten? Ja, det gjorde jag igår. Pappa och ringde för en stund sen. Han ville tala med dig. Jaha, jag kan ringa upp honom med detsamma. Vi vet inte vad vi ska göra, mamma. Ni kan väl städa era rum. Vad är mina vantar? Jag har lagt dem i byrån. Vad heter Sveriges drottning? Hon heter Silvia. Hur mycket har det gett för det här vinet? Det
kostade 70 kronor. Har du berättat allt för Adam? Nej, jag ska prata med honom ikväll. The next set of pronouns are reflexiva pronomen, and we use these pronouns for saying when we have an action directed to ourselves. I think the best just to learn which verbs are these that need this kind of pronouns. But before we go into this list of verbs, let's look how pronouns are changed. And of course we will go from the subject, so we will go from the personal pronouns, and situation looks like this. Jag, mig. Du, dig. Han, sig. Hon, sig. Den, sig. Det, sig. Man, sig. Vi, oss. Ni, är. De, sig. And here in the middle you can see that there is a verb tvättar, which means wash, so wash myself. And the sentence will sound as jag tvättar mig. Du tvättar dig. Hon tvättar sig. Vi tvättar oss. Ni tvättar är. Och de tvättar sig. So what can you notice? It is that for han, hon, den, de and man, and also dom, reflexiva pronomen will be the same, which will be say. And now let's look at the verbs that are most frequently used with reflexive pronouns. And also when you are writing the verb, for example, you face with the new verb, my tip for you is to write not only 3 forms of verb, as I said in previous video. So if you have not watched it, because it's devoted not only to verbs but to third form of verb, which is supinum, and to perfect participe and how to conjugate it. And there I said this tip, so we need to write 3 forms of verbs, so presens, preteritum and supinum. And second tip that I recommend you, it is when you face with such reflexive verbs that are that can't be used without say, I recommend you to write it in your vocabulary like it is written in the whatever source you are reading from. So if it's written tvättar mig, write out tvättar sig, so you know that you need to use something after the verb. Now let's look at the verbs that we have. So akta mig, akta sig, anmäla sig, bestämma sig, flyta sig, gifta sig, kamma sig, klä på eller av sig, koncentrera sig, känna sig, lägga sig, lära sig, måla sig, raka sig, skilja sig, skynda sig, ställa sig, sätta sig, ta på sig eller ta av sig, torka sig och tvätta sig. Now when we covered a list of the verbs that can be used with reflexive pronouns, we will use these verbs in the exercise that if you need some extra time to do, you press pause and take your time to do the exercise, and we will check it together later on. So
Ulf är skäggig, så han måste raka sig. Say because han. Usch, vad jag är smutsig. Jag måste tvätta mig. Mig because jag. Oskar och Britta har köpt ringar. De ska gifta sig. Say because de. Eva brukar för att få lite färg i ansiktet. Måla sig. Eva brukar måla sig för att få lite färg i ansiktet. Vad du ser trött ut. Du måste lägga dig på sängen och vila. Dig because of du. Det är mycket trafik. Ni måste akta är för bilarna. Är because of ni. Åsa och Bo trivs inte ihop längre. Så de ska skilja sig. Say because of dem. Klockan är mycket, så vi måste skynda oss. Klockan är mycket, så vi måste skynda oss. Man kan på en bänk om man blir trött när man är ute och går. Man kan sätta sig på en bänk om man blir trött när man är ute och går. Mormor ska anmäla sig. Say because mormor. Så mormor ska anmäla sig till en kurs i engelska för pensionärer. Erik brukar känna sig trött efter jobbet. Jag ska duscha, men jag måste klä av mig först. Jag ska duscha, men jag måste klä av mig först. Ska Per arbeta eller fortsätta studera? Han kan inte bestämma sig. Say because of han. Här får ni några servetter så att ni kan torka är. Så att ni kan torka är. Vi måste spanska innan vi flyttar till Spanien. Vi måste lära oss spanska innan vi flyttar till Spanien. Hur kan ni på läxorna när ni har radion på?
hur kan ni koncentrera er på läxorna när ni har radion på? Man får i kö för att få biljetter till matchen ikväll. Man får ställa sig i kö för att få biljetter till matchen ikväll. Sara är rufsig i håret. Hon måste kamma sig. Say because hon. Det lilla barnet vill inte vantar trots att det är kallt ute. Det lilla barnet vill inte ta på sig vantar trots att det är kallt ute. Jag ser inte. Kan du flytta dig lite? Jag ser inte. Kan du flytta dig lite? The next thing that we are going to talk is called possessiva pronomen, and possessiva pronomen, it is when we say whom something belongs. So we say my, your, his, her, our, their, and I think I called most of them. But in Swedish we have a problem because we have en-ord, et-ord, and we have plural form. And these pronomen are going to change depending on en-ord, et-ord, or plural form of the noun that will be standing after this pronoun. So let's look how it will be looking. So we have jag will change for min, mitt, mina. Du will be changed for din, ditt, dina. Han will be changed for Hans, Hans, Hans. Good word. We don't need to learn everything here. So hon will be changed for hennes, and it is the same like with Hans. Den will be changed for des. De will be changed for des. Man will be changed for ens. And as you can see up here, it is that for han, hon, den, de, and man, we need to learn only one word. We don't have the change in between among en, et, or plural form. And the next we have vi, which will change for vår, vårt, våra. Ni will be changed for er, ert, era. And dom will be changed only for deras. So again, we need to know min, mitt, mina, din, ditt, dina, vår, vårt, våra, and er, ert, era. The rest will stay the same. Hans, hennes, des, er, ens, and deras. Sounds like a good start, don't you think so? So, and now of course let's do some practice to fixate this information in our long-term memory. So, Pelle behöver inte gå till dagis idag för hans mamma är ledig. Jag ska åka buss till jobbet för min cykel är sönder. Vi kan inte köpa en ny TV för våra pengar är slut. Oj. Ulla och Kurt ska åka till Chile för deras son bor där. Anna bakar kakor för hennes föräldrar. I don't know if it will fit.
För hennes föräldrar ska komma på besök. Om ni flyttar vill jag ha er adress. Man hoppas att ens vänner inte försvinner. Oj, vad ditt hår är långt. Du måste nog klippa dig. Vi måste flytta för vårt hus ska rivas. Du kan hänga dina kläder i hallen. Jag kan inte följa med till USA. Mitt pass är ogiltig. Man måste stanna hemma från jobbet när ens ungar är sjuka. Om ni slutar röka kan ni minska era utgifter. Nina var glad för hennes man har städat hela lägenheten. Vi måste måla om vår sommarstuga. Eleverna i klass 1C klagade för deras schema var inte bra. Jag måste gå till ögonläkaren för mina glasögon är för svaga. Mäklarfirman Ek och Ask kan hjälpa till om ni ska sälja ert hus. Mäklarfirman Ek och Ask kan hjälpa till om ni ska sälja ert hus. John får inte köra bil för polisen har tagit hans körkort. Du kan skriva din adress här. Skolbarnen städar i bänkarna för deras föräldrar ska komma på besök idag. Paula är arbetslös för hennes företag har gått i konkurs. And here you make a pause at the moment you make your exercise or this sentence and we continue. Lisa, du är väl hemma ikväll? Lisa, du är väl hemma ikväll? Dina kusiner kommer hit då. Erik vill byta jobb för hans arbetstider är så dåliga. Man blir irriterad när folk inte kan stava ens namn rätt. Bosse och Inga ska äta hos mig idag för det har brunnit
i deras kök. Rebecca ska åka till stan för hennes pojkvän väntar på henne där. Vi ringer till polisen för det har varit inbrott i vår källare i natt. Vi ringer till polisen för det har varit inbrott i vår källare. Ann-Britt och Claes, ni har väl skrivit era övningar? Ja, det har vi. Matti fyllde 20 år i lördags. Hans kompisar gav honom ett par sportskor. And the next pronouns that we are going to talk about are called reflexiva possessiva pronomen, and they are working the same as possessiva, but then we were talking about different objects or different subjects of the sentence that can belong to different people. So I can say I see your pen, you see his pen, and so on. But here, when we are talking about reflexiva possessiva pronomen, I will talk about things that belong to me. So for example, I will say I have my flat. You have your socks. So it is in English we use the same pronoun, but in Swedish this will be different pronouns. So let's look at these pronouns. So jag will be min, mitt, mina. Now it looks like the same, like with possessiva. Du will be din, ditt, dina. But here we start having a thing. Han will be sin, sitt, sina. Hon will be changed for sin, sitt, sina. Den also will be changed for sin, sitt, sina. De will be changed for sin, sitt, sina. And of course man will be also changed for sin, sitt, sina. So again, we have nearly the same situation. So for han, hon, den, de, and man, we will use the same word. It will be sin, sitt, or sina, depending on it's going to be enord, etord, or plural form. And let's look now at vi will be changed for vår, vårt, våra. Ni will be changed for er, ert, era, and de will be changed for sin, sitt, sina. So we need to remember that reflexiva possessiva pronomen for han, hon, den, de, man, and dom will be the same, which will be sin, sitt, sina. Now let's look at some examples. For example, hon klappar sin hund. Hon flyttar sitt piano. Hon har på sig sina ringar. Affären har sin chef. Affären har sitt lager i Lund. Affären har sina kunder. So now let's do exercises, and you press a pause up here and you remember that reflexiva possessiva pronomen depends on the subject of the sentence. And here we have a very nice table. I will just make it different colors so it will be more
understandable for you. And I will use the same colors as I have been using in the video about grammar, because I find that when we connect the information to the color, we have association, and it's easier to do to use this kind of color and brick system in order to remember how to build a sentence. So if you have not been watching this video, I recommend you to go to this video by the link in the corner and watch about the base of Swedish language, because these topics, they are not a very shallow base. So if you are very new to Swedish, I recommend you to watch this video, and there you will find this kind of structures with these colors. So again, what I was trying to say, it is that reflexiva possessiva pronomen will depend on the subject of the sentence. And let's look at the example. Martin går ut med sin hund. We have Martin, who is han, and reflexiva possessiva pronomen for han will be sin, and hund is en hund, and the result is sin hund. The next one. Jag måste lämna min hemstad Lund, för jag har fått ett bra jobb i Stockholm. Ulf, varför har du inte ätit upp din mat? Lars ska åka till Florida om en vecka, så nu måste han förnya sin sitt pass. Vi umgås inte så mycket med våra grannar. Maria och Bent ställer sina cyklar på balkongen. Har ni fått ert schema ännu? Nej. Rosengård i Malmö är känt för sitt centrum. Man ska säga till sin lärare om man inte förstår. Anna ringer till sina föräldrar varje dag. Jag trivs bra på mitt arbete. Sara och Oskar väntade på sin lägenhet. Varför ska ni sälja er sommarstuga? Det är för dyrt att ha den. Pelle och jag börjar vår semester om en vecka. Man bör gå till tandläkaren och undersöka sina tänder en gång om året. Man bör gå
till tandläkaren och undersöka sina tänder en gång om året. Min katt är nu sjuk för det har inte ätit sin mat. För den har inte ätit sin mat. Varför har du ställt dina skor precis innanför dörren? Jag hade bråttom när jag kom hem. Arbetsförmedlingen ska flytta sitt kontor till centrum. Kristina har äntligen fått sitt körkort. And now we come to the next page devoted to possessiva reflexiva pronomen, and you press pause at this moment and take your time to do the exercise, and we continue. Sverige är känt för sina Volvo bilar. By the way, one of the first videos at this channel was devoted to detailed analysis of advertisement of Volvo cars. So I will leave the link now, and you will watch, and you will please write me in comments how much the channel and my Swedish changed since then. And we go on. So Lisas hund vill inte sova i sin korg. Den vill sova i Mates säng. Ni kommer väl inte ensamma på lördag? Ni får gärna ta med era flickor. Ulrikas barn sover gott i sin säng. Patrik träffar ofta sina kompisar. Pia, varför har du lagt ditt halsband här i köket? Det kan lätt komma bort bland alla saker. Ja, jag vet, jag ska ta det. Eva och Karl ska sälja sitt hus och flytta till en lägenhet. Vi vill inte ha vårt barn på dagis. Man kan oftast inte använda sitt pass som legitimation. Min hemstad är känd för sina parker. Jag ska spara en del av mina pengar. Jag ska spara en del av mina pengar till en resa. Fru Olsson har kontaktat en advokat för hon vill skiljas från sin man. Många svenskar lämnade sitt hemland i slutet av 1800-talet. And the last topic that we will discuss today, that devoted to pronomens,
I know, and you need to understand that there are more pronouns that we have discussed today in this video, but who are we not to create more videos like part 1, part 2, part 3, and now we have part 4 of videos devoted to Grammatik Praktik. So the next and the last pronomen that we are going to discuss is indefinite pronomen, and they can be of two types. Actually, they are the same, but they can be used in two ways. First way, it is when they are used together with the noun. And second way of using them is independent way, because they will be standing on their own. So first let's look at this indefinite pronomen. So these are words någon, ingen, if we are talking about en-ord. If we are talking about et-ord, this will be något, inget, and in plural this will be några, inga, många, or få. And what I mean under they will be used in two different ways, because in case that they will be followed by the subject, then it will be har du någon bil? Or nej, jag har ingen bil. Jag har ingen bil. Har du något papper? Nej, jag har inget papper. Har du några läxor? Nej, jag har inga läxor. So it means that these words will be used together with the subject, with the noun, not the subject. And also we have the second way of usage of these pronouns when they will be standing alone. So when we are talking about the person, we can use such words as någon, ingen, några when we are talking in plural, inga, många, få, or man or man when we are talking in general about like humanity. And if we are talking about when we are talking about some objects, when we are talking about not live noun, then we will use words like något or inget. Also, we can use words like någonting or ingenting. They will work also. But it's important to say here that it's quite often when we say not något but not, and the same about någon, we say nån, but we go on writing the same like it's written here on this page. So let's look at some examples. Har någon sökt mig idag? Nej, ingen har ringt. It means that has anyone looked for me today? And the answer was no, no one called. No one called. Har några anmält sig till festen? Nej, ingen har anmält sig än. Or varför ringer inte Kajsa? Något måste ha hänt. So something should have happened. Vet du något? Do you know anything? Not anything. Nej, jag vet inget. No, I don't know anything. So it is how the theory looks. And now let's do exercises devoted to indefinita pronomen. So we have words in läxa, in video, in släckning, in huvudverkstadbled, ett foto, ett frimärke, ett plåster, ett husdjur, halstabletter, försäkringar, syskon, lån. And we must use någon, något, några. So, har du någon läxa till imorgon? Ja, engelska. Har du något husdjur? Ja, en papegoja. Har du
Har du. På din bror. Har du bla bla på din bror. What can it be? Kanske något. Foto. På din bror. Ja då, många. Har du några halstabletter? Jag har så ont i halsen. Nej, tyvärr. Har du någon släkting i Göteborg? Ja, en kusin. Har du... Jag har skurit mig i tummen. Plåster. Har du något plåster? Jag har skurit mig i tummen. Jag väntar lite. Har ni på ert hus? Jag är med bunden ränta och är med rörlig ränta. Har ni några lån på ert hus? Har du några syskon? Ja, en bror och en syster. Har du... Jag har så ont i huvudet. Har du någon huvudvärkstablet? Har du någon huvudvärkstablet? Jag har så ont i huvudet. Ja, men den måste låsas upp i vatten. Har du... Min är sönder och jag skulle vilja spela i en film ikväll. Har du någon video? Min är sönder. Och jag skulle vilja spela in en film ikväll. Ja, jag kan spela in den till dig. Har du... Jag måste posta ett brev till USA. Har du något frimärke? Har du något frimärke? Jag måste posta ett brev till USA. Nej, de är tyvärr slut. Har du några försäkringar? Ja, en hemförsäkring och trafikförsäkring. And we go on working with the indefinita pronomen, and now we will work a little bit with the ones that will stand alone, as you remember, independently from the noun. So they are the noun. So, vill du ha något att dricka? Ja, tack, lite ljus. Är det som har ringt? Ja, Kjell ringde för en stund sen. Är det någon som har ringt? Varför är du ledsen? Har det hänt något? Ja, jag har tappat min plånbok. Ska du ta med dig någon
till festen. Nej. First read the second sentence and then write the answer. So, ska du ta med dig till festen? And the answer will be ja, lite vin. Så, ska du ta med dig något till festen? Ska du ta med dig till festen? Ja, min kusin. And here we write någon. Är det som vet vad Ali är? Ja, han är hos tandläkaren. Är det någon som vet var Ali är? Finns det som hjälper mot migrän? Ja, villa. Finns det något som hjälper mot migrän? Är det som har en cigarett? Ja, visst, varsågod. Är det någon som har en cigarett? Finns det att äta, mamma? Finns det något att äta, mamma? Ja då. Kylskåpet är fyllt av mat. Är det som har sett Ulla idag? Nej, hon har nu inte kommit in än. Är det något? Inte något, någon. Är det någon som har sett Ulla idag? Nej, hon har nog inte kommit in än. Ska jag berätta något för dig? Ja, vadå? Är det som kan hjälpa mig? Ja, jag kommer. Är det någon som kan hjälpa mig? Du kan ringa mig om händer. Du kan ringa mig om något händer. Jag kommer direkt. Vad bra. Om någon frågar efter mig kan du säga att jag snart är ledig. Okej, så det var den sista meningen. Ägnande åt ämne som kallas pronomen i svenskspråket. Jag hoppas att du har tränat lite mer på den här ämnet, och om du behöver andra ämne för att träna i svenskspråket, bara skriv mig kommentarerna under den här videon. Och innan jag säger dig hejdå, jag kommer att säga en sak till. Du vet mer än du tror. Vi ses jättesnart.